Tjenare! Det är han den avstängde och avhängde. Jag blev ju som sagt var avstängd 8 dagar för att jag la ut en liten minibild då på min video, sista video. Det var ju ett par som var nudister och stod en kille med en tidning i handen framför apparaten och hon visade tuttarna. Det räckte på att jag skulle bli avstängd en vecka och så fick jag en varning. Men jag gjorde så här att jag överklagade det här beslutet. Och hör och häpna, det är väldigt sällan eller aldrig vill jag påstå att YouTube ändrar sig. Men det gjorde de faktiskt. De tog bort varningen för de tyckte att det var lite överdrivet att ge mig en varning för det här. För det var inte så farligt tyckte de som hade först inbillat sig att det skulle vara. Så att den varningen försvann och det tycker jag känns jävligt bra. För jag hade ingen innan så den 2 juni gick min sista ut. Den 2 juni, då försvann alla mina varningar. Och så fick jag den då, men den tog de bort igen som väl var. Men nu har jag avstängningen i en vecka då. Men det får man leva med. En vecka, det går fort. Eller är det istället för att ha en varning i alla fall. Den saken är klar, för det är tungt tycker jag. Så det känns ju väldigt bra på det sättet. Och sen då... Så inte nog med det, så raderar jag alla mina telefonnummer i min telefon av misstag när jag var lite stressad igår. Det skulle komma en gammal kompis, för detta granne som bodde här tidigare. Och han var inte han som var orsaken, det var jag själv som orsakade, va? Så det är inte så jag menar. Men ja, det var ju så jävla, och det är inte första gången det här händer och det lär väl inte bli sista heller. Men jag tackar alla för mitt upprop om telefonnumren. Det var många som hörde av sig och skickade sina telefonnummer så jag fick tillbaka dem och de ligger i telefonen nu. Men jag kunde inte sova i natt på grund av det här. Jag låg och grubblade. Jag vet ju ett tag sedan att sen förra gången när det hände samma sak och tänkte jag, nej nu jävlar ska jag skriva upp dem. Och det gjorde jag på datorn. Jag skrev upp dem och sparade dem men jag hittade dem inte på min dator. Och så har jag en extern hårddisk som ligger jämte datorn där och där låg de inte heller. Men så har jag 2 små datorer, hårddiskar, en som är helt ny och en som är knappt använd. Jag hade den när jag flyttade över från den gamla datorn till den nya jag har nu. Då använde vi den hårddisken på 5 terabyte. En liten men rymmer så mycket, det är helt ofattbart. Men jag tänkte då kolla i den då. Jag hade en aning om att jag hade lagt det där. Oj, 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 men sen där låg de flesta telefonnumren där. Och då var det bara så jag var ute med preja först klockan 9 då. Strax efter 9 i morse så kom jag hem då och satte på kopp kaffe. Och så satt jag här i soffan med en mapp. Jag skrev ut de här telefonnumren igår. Så jag hade dem utskrivna på papper nu då. Va? Så satt jag med soffan med kaffe här och så... Printa in det ena telefonnumret efter det andra då. Så nu har jag fått tillbaka tror jag allt. Jag tror nästan allt. Det kanske var någon man har missat. Men hur som helst, det kändes väldigt bra. Och nu har jag satt de lapparna, de A4-arken i en pärm. Har jag satt dem så jag sparar dem. Ifall det händer igen. Det är inte alls omöjligt. Och det var inte det att jag var onykter om ni trodde det, för det var jag definitivt. Jag har inte druckit en droppe sprit över helgen och hela veckan som har gått. Så att det var inte på grund av det. Man stressar och tittar inte tillräckligt noga så trycker man, vill du detta? Ja, pang, och så försvann ju hela skiten. Det är jävligt lätt gjort, ska tala om för det. Så att tänk er för att titta hellre en gång för mycket än för lite. Så nu har det gjort i alla fall och nu har jag... Fått bort den här, så nu är det bara avstängning som är kvar då. Jag tycker att de kan ha tagit bort den också för att det är bara fjanteri tycker jag de håller på med på YouTube. Jag funderar på att öppna ett konto kanske på Swebtube. Jag får se hur jag ska göra framöver här om jag ska öppna ett konto. Jag har ju Rumble men jag är ju aldrig där inne och använder aldrig Rumble heller för den delen så att jag... Det skulle vara Swebtube i så fall när man öppnar konto där. Och där kan man ju vara kanske lite mer prisbråk utan att det händer någonting. Men det är ingenting jag har bestämt mig på just nu. Jag får väl avvakta och se och känna mig för det igen. För hur det än är så tycker jag YouTube är den bästa kanalen. Alltså jag tycker faktiskt att oavsett de här jävla restriktioner och deras policy och allt vad de tjatar om.
så är ändå YouTube den bästa kanalen. Jag tycker det är oaktat hur bra de andra är. Swebtube och Rumble och gud vet alla vad det finns mer. Jag vet inte. Så att, men jag får ju tänka mig för lite grann också att inte lägga upp sådana här bilder då om det är så jävla känsligt. Utan, men det är lite kul också tycker jag. Men man ska inte ha kul tydligen, utan det ska vara strikt och det ska vara som Nordkorea. Pang, pang, pang. Inga avvikelser på något sätt, för helvete. Nej, nej, jag gör inte det. Och jävlar kommer för Abustazi. Jajamän. Så att så ser det ut, folk, och nu vet jag inte. Nu ska jag snart gå ut med Preja igen, men sen får man se om man kan göra fler videor nu när jag var ledig. Och den här videon spelade jag in den 8 augusti. Och den kommer ju inte förrän sen då, men det vet ni att den 8 augusti är den inspelad. Och sen blir den uppspelad efter det för en vecka. Så att så ser det ut. Jag får försöka ladda upp lite grann och komma bara spruta ut lite video sen som ni håller att göra. Vi kan ju inte sitta där sysslolösa. Inte jag heller för den delen. Men det är ju inte heller jag sysslolös. Man kan ju ha precis allt att göra om man vill det, va? Men jag har ingen större lust att göra så jävla. Jag dammsuger ibland och så vidare och torkar golven ibland när det behövs. Men det är inte så jävla ofta jag gör det, men det skulle jag nog behöva göra nu igen. För att katterna och hundarna kommer in med tassar som är smutsiga och det blir smutsigt oavsett. Även jag själv, man smutsar ner. Men det är ingenting jag gör så jävla ofta. Tar när jag känner på det. Så är det. Lite skit i hörnorna, det gör ingenting. Det är bättre att leva ett helvete. Som de brukar säga, och jag håller med om det. Faktiskt. Så får vi se, och när Christer hör av sig också. Han skulle höra av sig så småningom när det lider, eller vad det lider. Hoppas det ska bli snart nu då. Det har varit väldigt kul att få träffa Christer. Men han kanske kommer fortare man anar. Ni får väl se. Med dessa ord, mina vänner, så tänker jag avsluta med att visa er AFS alternativ för Sverige. Glöm inte det, gott folk. Och ha en underbar, ja, jag säger måndag nu den 8, men det är passerat innan ni ser den här videon, men jag gör det i alla fall. Och den dagen ni ser videon så får jag önska er en riktigt fin den dagen också. På återhörande, tjingeling.